jag kommer göra ett performance där jag spelar och sjunger och är vattnet personifierat. En bärande del i de här kurserna är ju att vi är ute på plats i olika sammanhang och kontext, och just den här kursen Hydrotop startade här bakom oss på Frösjön med flytande seminarium. Det är både väldigt politiska men också poetiska arbeten som både växer in och ut ur varandra. Och det är väldigt spännande i och med att vi har varit en grupp som har haft ett pågående samtal under en lång tid. Men framför allt så tycker jag också att det är slående hur alla också har knutit an till den här platsen och till de här rummen och till den här diskussionen som finns här tillsammans med er. Ja, men jag tycker alla har superspännande verk och jag tycker de blir fått sina platser här i lokalerna. Jag tycker alltså att innehållet och formen liksom har verkligen blivit ett, och det tycker jag, det är väldigt fint. Ha ha ha.